Welcome everybody, my name is Adam, also known as a Swedish car guy. In my channel I do car reviews, car meets and my own project car. And today we are back at Vallåkra. And if you're new to the channel, don't forget to subscribe, hit the like button, and I'll talk to you later. Bye! Då har vi ett kärt återbesök här, Andreas Berggren här. Tjena. Tjena, tjena, hur är läget? Jo, det funkar som vanligt, lite kallt bara. Ja. Ja, bilen är ju färdig nu. Ja. Det har ju hänt en del sen sist kan man ju säga. Ja, det var ju en plåthög när du var och tittade på den sist ju. Ja, men precis. Så jag har lackat den nu. Ja, den är ganska, det blir jävligt bra alltså. Ja, den är lite småfet ja. Är det någonting som du behöver förbättra på den eller? Det finns alltid saker man kan förbättra. Men det får vi se. Ja men fan vad gött. Hur känns det att Vallåkra blir av då? Tror du att det ska bli av? Det är hur skönt som helst att träffa folk. Äntligen får man komma ut och träffa folk. Ja, ja men precis. Ja, du är ju bland de trevligaste människorna jag har träffat också faktiskt. Ja, det tackar vi för. Så, men vi får göra ett återbesök igen. Absolut. Ja, för du, har du någonting som kokar i grytan? För det känns som du alltid har det. Jag har alltid. Ja. Det vi ska börja med snart är min brukis. Har du en brukis? Ja, det som får vi se på återbesöket. Jo, det är en brukis. Kommer vara en brukis. Okej, okay, ja. Ja, men det låter ju skitbra ju. Och det sköna är att komma ut och träffa folk där. Vi får äntligen ut med Jåken också. Ja, ja, men precis. Den har ju väntat sedan 2020 för att komma ut och träffa folk. Ja. Ja, hur har responsen varit på bilarna nu då? Ja, det är helt fantastiskt. Folk älskar det och ja. Och äntligen har vi någonting som de äldre kan relatera till också. Ja. Men fan vad gött. Ja men det ska bli kul att se. Vill du säga vad det är för brukis eller det håller du hemligt? Ja det kommer sen på när du kommer och besöker oss. Ja men perfekt. Ja då har ni någonting att vänta på helt enkelt. Det är sådana som kallar cliffhanger. Ja cliffhanger till lyx. Ja men fan vad gött. Har du någonting du vill säga till någon som tittar då? Inte mer än att du ska subscribe och likea kanalen. Ja men perfekt. Jag säger detsamma som vanligt. Gå in och följ deras galenskaper. För då, fan det är det enda de gör. Det är bara galenskaper.
Du ser, hjärnan börjar bli trött nu. Ja, men precis. Ja, klockan är ju bara typ 3. Ja, precis. Ja, men det låter skitbra. Ja. Tack så mycket för idag. Jävligt kul att träffa dig igen. Kul att träffa dig också. Tack så mycket. Ha det. Ha det. Hej. Ja, han har ju grönt hår. Är det bra komfort i den eller? Ja, det är helt jävla underbart att sitta på de här aluminiumstenhårda. Ja, fan vad gud. Så jag vet inte riktigt. Inte mer än 3 mil då kanske. Nej du, det förstår jag. Jag tror att man kan ju dra ner det här och sitta på det så funkar det väl. Nej, fan vad gött. Vad tycker du om bilen då? Ja, jävligt sväng. Ja. Jag har ju en hot rod själv, men den här är väl helt okej. Men fan vad gött. Tack för att du ställde upp intervjun. Ja.